Hej på er! Hoppas att allting är superbra med er och varmt välkomna ska ni vara till dagens video. I dagens video kommer vi att reagera på det kommande expansionspaketet som heter Hyresrätter. Och det här känns jättespännande och jag är bara jättepeppad på att dyka in i den här uh, trailern och uh, kolla lite specifikt på vad det, är, uh, ja, men vad det är för paket. Så hörni, glöm inte gilla videon om ni tycker om att jag reagerar på trailers. Och uh, är du ny på kanalen, välkommen hit! få får jättegärna prenumerera på mig, det hade betytt supermycket. Men hörni, nu sätter vi igång! Okej, okay, spännande hörni! Jag ska verkligen försöka se, kolla på möbler, allt nytt i skapens sim, funktionerna, världen. Gud det är mycket att hänga med i. Gud, Gud vad fint. Gud hon hade jättefint hår. <gud> Mm. Och det här ser verkligen ut som Mount Komorebi. Det kanske är Mount Komorebi. <laughs> det är väldigt, yeah, väldigt är likt i alla fall. Yes, Okej, so det här so är, är spännande. Så lägg till några bostäder att hyra ut till nya hyresgäster. Kul! Så att man kan liksom ha delar i sitt hem och hyra ut till andra simmar. Wow! Men gud vilka mysiga möbler! Det är lite så här bohemiskt. Okej, och sen så kan man det stod att, det stod share och det verkar ju vara så här gemensamma ytor också. Ni sköter hyresbostadstomten med det här praktiska verktygen. Titta! Det här måste vi kika på. Just så här står det ju då ja, hur mycket man betalar och regler för bostaden också. Kul! Oj, undrar vad som händer om man bryter de här reglerna. Spännande. Wow, alltså det ser så mysigt ut. Alltså jag visar information. Oh, Okej, så här verkar det vara att eh, om man vill ha hyresgäster så kan man välja då om det ska vara, ja eh, oh, här står det i ålder, om de jobbar. Eh, okej, gud det här känns jättespännande. Man kan se om de passar då. Ah. Relax, it's just a joke. Oh, I wish I could see your faces. Okay, now you have tenants. And collecting rent, everything's good. Oh. Until it's not. If someone is late on... Om någon är sedd med hyran kan ni skicka ett hyreskrav. Right. Nej men gud vad kul. Och oh, man kan sno deras prylar. Nej men gud. Måste ni fatta det tyngsta beslutet och säkert kasta ut dem? Ja, vräkning. Nej men gud vad kul! Hör mitt sista råd. Okej, okay, vad händer här? Kacklackor. Just listen to your needs and your tenants needs. Be more than a property owner. Be the community builder. Nej, men kul. Cool. Throw social events. Share a meal. Oh. And above all else, enjoy Och framförallt, njut av resan. Okay. Alltså... <laughs> Okej okay, hörni, vad tycker vi om detta? Alltså jag måste säga att när jag hörde om att eh, det här paketet skulle komma så var jag lite tveksam. Men nu när jag kollar på den här trailern så börjar jag liksom fantisera om hur jag hade spelat det här och eh, jag vet inte om jag bara, jag tror att det här är ett spel som förgillar ens gameplay väldigt mycket. Eh, absolut att det var jättefina möbler och sådär men jag tror att det här kan göra väldigt stor påverkan på en spelande. Alltså om man har liksom, om man är trött på sitt vanliga gamla spel så verkar ju det här hur roligt som helst. Och älskar man att bygga så är ju det jättekul att bygga liksom som, inte riktigt lägenheter kanske, men ja men bostäder som passar för för hyres... Rätter. Eh, man kan ju för sig bygga som typ lägenheter också och sen så delar de samma tomt men har olika hus. Alltså nej men jag, jag tror att det här kommer bli jättekul för de som eh, ja, vill testa något nytt eh, och sådär. Och självklart ska vi testa det här da, paketet på kanalen. Eh, så ja, jag vill jättegärna höra era åsikter, era tankar om det här expansionspaketet så kan inte ni jättegärna kommentera vad, vad ni tycker om det här. Jag är som sagt väldigt peppad, jag tycker att det ser kul ut. Så hörni, tack så jättemycket för att ni kollade på dagens video. Glöm inte att kommentera vad ni tyckte och gilla den här videon om ni tycker att det är kul att jag reagerar på, eh, på trailers. Och Vi ska också kika lite på lite snabbt när det här paketet kommer ut. Eh, det kommer ut... Nu ska vi se. Den 7 december, ja men kul, då har vi någonting att se fram emot. Men hörni, tack så mycket för att ni kollade på dagens video. Så länge så får ni ha det så så himla bra så hörs vi i nästa video. Puss och kram, hej då!